Med fem Hurricane Hill främst ekipagen med 800 meter till mål där bakom. 3 Golden Grace, 12 Let's Go Soon. Samtidigt som 7 CE Pim Pim är på gång en bit ut i banan just nu. Tredje några längder fram dock till ledande 5 Hurricane Hill. 7 CE Pim Pim upp som andra. 5 Hurricane Hill före 7 CE Pim Pim här med mindre än 500 meter till mål. 5 Hurricane Hill har fortsatt på längder till 7 CE Pim Pim. Alltjämt tredje, 3 Golden Grace. De är här i utgången av svängen. Alldeles strax är de vid upploppets början. 5 Hurricane Hill, andra 7 CE Pim Pim långt ner. 6 Flör, du Flör. Ledande 5 Hurricane Hill för sin del med hundringen till mål med lucka till 7 CE Pim Pim. Hon skrebas 5 Hurricane Hill. Ett. Två. Kör. Galopperar gör 4 Stinas Hilda. Galoppen noterar vi nu även för 1 Lucy Tilia, galopp för 10 Lady Gaga Avenue. 3 Golden Grace, den som har ledningen. Där bakom 2 Panzer Battalion, 5 Hurricane Hill. Med där som 4:e 12 Let's Go Soon, 5:e 9 i Ferry Trail. Galopp även för 8 Light Bay. Med 3 Golden Grace främst 500 km. Diskvalificerar häst nummer 8 Light Bay, Mikael E. Andersson. Diskvalificerar häst nummer 8. 500 hade vi på tiden 20,2, tiden på 3 Golden Grace. Nu har 5 Hurricane Hill ledningen, tredje på innen, 2 Panzer Battalion. I andra spår duon 12 Let's Go Soon, 7 CE Pim Pim. Fjärde innen en bit ner, 9 Referee Trail. Som 3 i andra spår, 14 Select Dream där bakom, 13 Sapfo SCR. Ledande 5 Hurricane Hill har travat 1 km, gör det på tiden 17,7, skallade det strax ut på slutrundan. 6 Flör, de Flör, fjärde inner med i klungan, 11 Cornell SS. Markförlust har vi även haft för 15 Nygårds Hero. Med 5 Hurricane Hill främst ekipagen med 800 meter till mål där bakom. 3 Golden Grace, 12 Let's Go Soon. Samtidigt som 7 CE Pim Pim är på gång en bit ut i banan just nu. Tredje några längder fram dock till ledande 5 Hurricane Hill. 7 CE Pim Pim upp som andra. 5 Hurricane Hill före 7 CE Pim Pim här med mindre än 500 meter till mål. 5 Hurricane Hill har fortsatt på längder till 7 CE Pim Pim. Alltjämt tredje, 3 Golden Grace. De är här i utgången av svängen. Alldeles strax är de vid upploppets början. 5 Hurricane Hill, andra 7 CE Pim Pim långt ner. 6 Flör, du Flör. Ledande 5 Hurricane Hill för sin del med hundringen till mål med lucka till 7 CE Pim Pim. Hon skrebas 5 Hurricane Hill.